Hej och välkommen till Dagsordet. Jag heter Halldor Paulsson. Idag om en liten tatuering. Hej och välkommen till Dagsordet. Jag heter Halldor Paulsson. Idag om en liten tatuering. Det var så att jag för många år sedan cyklade på en gammal cykel i en stad och jag hade bråttom. Plötsligt så hände det något och jag for med ansiktet rakt ner i gatan. Jag minns att en kvinna kom fram och frågade hur jag mådde. Jag vet inte vad jag sa, men i varje fall så kom det en ambulans till platsen. Och jag skjutsades till sjukhuset för undersökning och vård. Det visade sig att cykeln, gammal och sönderrostad, hade tappat fram hjulet och jag hade fått ett litet sår i ansiktet. Det blev ett mörkt märke där och det är fortfarande kvar. Jag skulle kunna kalla det för en tatuering som jag fick gratis vid ena ögat. Jag heter Halldor Paulsson.